Mina vänner, det är december och vi börjar närma oss jullovet och ett nytt år. Och som tidigare år, så första december och fram till jullovet, så har det varit väldigt speciellt hos oss på Cityidrott. Och det blir det även i år. Vi kommer från och med imorgon att sätta igång med vår Snapchat-kalender. Och den här Snapchat-kalendern, det innebär att någon av oss ledare på Cityidrott kommer att gömma sig någonstans i Landskrona. Och denna gången så är det någonstans i Landskrona kommun. Så att det kan vara i kransbyarna, det kan vara inne i centrum, det kan vara i någon av ytterområdena i Landskrona. Det kan vara var som helst. Och klockan 3 varje skoldag, inte på helgen utan varje skoldag under december månad fram till jullovet, så kommer vi klockan 3 varje gång att lägga ut ledtrådar på Snapchat. Så klockan 3 så lägger vi ut en massa ledtrådar på Snapchat och de kommer ut var femte minut. Och via de här ledtrådarna så ska ni alltså leta upp den som gömmer sig någonstans i Landskrona. Och med hjälp av ledtrådarna så tar man sig fram och försöker att hitta då den personen som har gömt sig. Och är man då den första personen på plats att lyckas hitta den här ledaren, så vinner man ett fint pris. Och vi har fina priser varje dag som vi har lagt undan till den som hittar oss först. För att ge er ett exempel på hur det kan gå till, så kommer här ett klipp på hur den här Snapchat-kalendern kan gå till. Jag tänkte bara om jag behövde gå. Okej, nu är klockan 3 och här kommer första ledtråden. Dagens Snapchat-kalender. Jag befinner mig vid ett stort vitt hus där man kan kolla någonting som man kan kolla på. Då nummer 2 är dels att man ser det bakom mig lite var jag är någonstans, plus att man kan ta buss nummer 1 till detta området. Nummer 3. Namnet på detta huset kan man ta fingrarna och känna så, och så får man reda på. Yes, det är så den här kalendern går till. Jag hoppas att ni har förstått hur reglerna är. Det gäller alltså att vara först på plats att hitta oss. Glöm inte att se er för i trafiken. Klockan 3 så är det ju då det börjar att skymmas i vädret, så att det börjar bli lite mörkare och mörkare och mörkare. Så glöm inte de trafikregler som finns där ute. Ta det lugnt, gå över övergångsställena. Har ni cykel så ha cykelhjälm på er och även såklart reflexer på er så att man ser er ute i trafiken. Så ta det lugnt där ute, och så hoppas jag att ni ska få en fantastisk december med den här Snapchat-kalendern.